Vill du berätta lite om era ballonger här då? Ja, varför ska vi berätta om våra upplösbara zoo? Vad är det? Jag vet inte hur många människor det är här. Det är väl ändå ett par 10 000 liksom. Någon av dem måste ju vara skön. Och snackar man med 100 stycken så då har man några goda vänner sen. Vad är det för någonting? Det är en mikrofon. Eller det är ett stetoskop här. Men extra kräcker som mikrofon idag. Ja, vad ska ni tälta? Vi vet inte, vi försöker hitta några bra grannar här. Okej. Stäng anus. Stäng anus. Jag får nog landa på ljummen. Avslagen är ju tråkigt, då har man ju druckit för långsamt. Kall är ju svårt att ordna liksom. Och det är ju inte en bekvämlighet som man behöver ha på en festival, tycker jag.